Välkommen. Tack. Du ska stå där mellan D och O. Okej. Okay. Perfekt. Hej, vad heter du? Hej, jag heter Anas. Kommer från Angered, Göteborg. Okej. Okay. Vad ska du sjunga för oss idag? Let Me Love You by Mario. Ja. Okej. Okay. Ja, men kör när du känner dig redo. Okej. Okay. Baby, I just don't get it. Do you enjoy being hurt? I know you smell the perfume, the makeup on his shirt. You don't believe his stories. You know that there are lies. Bad as you are, you stick around. And I just don't know why. If I was your man, baby, you never worry about what I'll do. I'll be coming home back to you every night, doing you right. You're the type of woman, so good things. Fist full of diamonds, handful of rings. Baby, you're a star, and I just wanna show you you are. You should let me love you. Let me be the one to give you everything you want and need. Good love and protection, make me your selection. Show you the way love supposed to be. Mm. Baby, you should let me love you. Tack. Ja, fan, det är, när du sjunger, nu ska jag förklara igen. När du sjunger så är det som att se någon som står vid sidan av fotbollsplanen och bara kickar och joxar med bollen. Man blir chockerad av tekniken och sånt. Okay? Din teknik är... det är så här, ditt sätt att sjunga på känns självklart, men du beter dig så... Du är livrädd och nervös såklart i din energi. Är du... När du sjunger annars, eller hemma, känner du att du sjunger på ett annat... Att du slappnar av mer såklart, Lisa? Ja. Känns det här lite konstigt? Att känner du väldigt ovanligt nervös nu? Lite faktiskt. Försök bara förstå om du kan, för det är en jävla bra sång alltså. Men vi ska rösta. Jag säger stå på tillväxt, öva som fan och sluta babbla. Tala som man hör vad du säger och kom tillbaka nästa år. Ja, nej, jag är ledsen. Så jag säger nej. Ja, nej tyvärr. Nej för mig också. Okej, tack så mycket. Tack. Så fin röst. Så fin röst.